Hej! Nu ska vi titta på screencast Ett enkelt och bra verktyg att använda i distansundervisning. När vi har klickat igång programmet så ser vi inspelningskontrollen nere till vänster i bild. Vi väljer inställningar, det blå kugghjulet. Man kan välja på att bara skärminfånga, screen eller bara webbkamerainspelning. Eller båda samtidigt och med eller utan ljud. Och Det går också att lägga på efteråt och komplettera med annat ljud, annat media i form av film eller bild vid redigeringen. Här kan man sätta tiden för hur lång inspelningen ska vara. Men oftast väljer man ingen specifik tid. Under skärm kan man bestämma storlek på infångningen om man bara vill ha ett aktivt fönster. Men vi väljer fullscreen och vi kan alltid beskära ytan efteråt. Vill man ha med datorns ljud om man till exempel har en videoupptagning eller ett annat ljud som man vill ha med från datorn. Då klickar man i att man vill ha med det här. Under preferences hittar man kortkommandon. Jag väljer att inte visa kontrollpanelen till exempel och använder alt-p för att pausa. Nu börjar vi skärminfångningen. Klicka på record och då ser man nedräkningen i siffror. Här är min korta bildvisning i PowerPoint med fyra bilder. Vi stoppar inspelningen allt p Sedan klickar vi på Done och Save and upload eller Edit. Skillnaden är att man vid Save, och Save and upload kan spara inspelningen direkt till en videofil. Annars om man vill ändra något så väljer man Edit. Så kommer man direkt in i läget där man kan göra sina ändringar. Oftast behöver man städa upp i början och slutet av en inspelning innan man kanske har fått igång visningen av till exempel sin Powerpoint i screen läge Så vi letar fram var i inspelningen vi ska börja filmen och gör ett klipp och väljer den högra pilen och sedan OK. Då ser vi att filmen startar där vi satte första klippunkten. Nu ska vi också åtgärda slutet så vi får bort lite skräp på slutet. Så vi söker oss fram där filmen ska sluta och väljer än en gång klippverktyget, men väljer den vänstra pilen och drar ut markeringen så att allt som vi vill ta bort försvinner. Nu ser vi att vår inspelning börjar och slutar där den ska. Om man bara ska göra detta, att ta bort lite i början och slutet, kan man enkelt bara dra i de vita kanterna vid Play-knappen för att sätta start och stopp. Sedan väljer vi spara som videofil. Det finns många andra alternativ men i det här fallet så väljer vi mp 4 som är en standard och som fungerar bra på alla plattformar. Här kan vi namnge filen och säga var den ska sparas och om huspekaren ska lysa till vid klick eller inte. Och Vi väljer den högsta kvaliteten och sedan publicera. Det var allt för idag. Lycka till!